Hej, Anja Witwicka här. Välkommen till min YouTube-kanal. På den här kanalen så har jag hela min verksamhet presenterad som konstnär. Här kan du hitta videos om hur jag målar, hur jag skapar mina landskapsmålningar med mycket färger. Jag målar intuitivt och jag berättar och visar ganska mycket i mina små korta glimtar och lektioner om hur jag arbetar. Dels kan du också hitta tekniklektioner för mer liksom om man vill ha mer tekniskt måleri i akryl, som det är det som jag jobbar inom. Och sen även finns här information och videos om entreprenörskap för konstnärer. Hur du kan skapa dig en verklighet där du har konsten som en inkomstkälla just för dig. Så de här olika sakerna plus mycket mer hittar du på min kanal. Hjärtligt välkommen hit! Och till sist, se till att inte missa några inlägg som kommer, för jag lägger ut löpande, så ta och prenumerera på kanalen.